Ja, jag kör också camo. Jag kör polkagris camo. Den dagen det där är camo i det här spelet, då blir jag imponerad. Oj, vad lika vi är. Ja, det är ska gammis bestämma då? Ska jag bestämma först? Han som alltid är sist. Ja. Nej, han får inte. Det är för någonting. Har vi någonsin blivit testade där? Jag vet. Den är ganska dödlig om man droppar. Det är kört med den där motorcykeln kan jag säga tyvärr. Men jag springer och letar bilen. Gammis får aldrig köra mer. den sitter djupt den borta. Det hör jag. Kolla om det är någon sån här 3-3-hjälm eller något. M249. Ja, men den kan ju vara grym i och för sig, men... Oj, den precis framför oss. Nere. Kommer att lägga mig... Jag kommer att lägga mig lite mer. Bra. Kalle, jag hjälper dig. Kalle, vet du. Han är nere. Jag är osäker, men... Tror du inte det var på oss? Vi måste röra oss. Det finns en... Här är en bunker. Shit. Ja, fast det är en där. Han står vid bunkeringången. Okej, nu kommer någon garanterat. En till. Två nere. Jag fattar inte ens var ni är någonstans. I bunkern här framme, det gör jag. Fort. Jag gäller mig. Det kan vara någon här nere. Två, en är död och det finns en till där. Men du, vi går inte in. Nej, jag bara satt mig i öppningen och det hela mig. Jag fick granat. Det är en till där. Granat där borta. Ligger den i gräset här borta. Och 240 grader. Ja, jag ser. Jag har inte sett en enda människa till. Nej. Nu har jag sett en kille. Tack. Loll i lådan. Ja, mycket kes vi får. Vi går ner på slänten på gamla sidan. Jag avancerar ett steg i taget, så att säga. Lär ju ligga folk här. Jag känner på mig att han är någon nära. Det blev skakig. jävligt bra match, även om det inte går bra. Ja, jag ser. Jag ser också en vart framför mig rakt. 255 mot väst. Det är två pers, tror jag. Jag hör den i siktet. Jag skjuter. Han är nära gammis där nu. Rövhåla. De är precis här. Jag sköt ner den ena ju. Jag träffar en. Jag healar. Jag laddar. Han är nere. Kalle skjuter mot honom. Bra. En i öppen ena. Jag helar. Vart är han, Kalle? Vart? Han är ju southeast, du ser inte. Okej. Död. Fyra kvar. På dryck. Jag rör mig bort mot gammis, Kalle. Jag vinner i seken. Ja, jag rör mig till nästa träd där. Ja, de är där borta. Nej, han skjuter på mig. Shit, han är vid trädet precis framför mig. Heller. De är bakom kullen här. Jag ser. Har vi någon i ryggen fortfarande som jag drar på? Bra fråga. Han står där vid trädet. Ja, det var inte på mig. Träffar han inte? Hur kan det vara möjligt? Jag ser honom inte här. Nu är det någon... Han är framför här också. Ja, vart är han? Han är utanför cirkeln i alla fall. Har någon av er granater kan ni lobba upp över. Ja, över. Marsson, har du en granat? Uppåt bara, eller? Ja, han är bara precis framför mig på andra sidan. Där cirkeln kommer. Nu kommer en granat till mig. Då är jag som kastar den. Då rök. Jag kastar den som var där borta. Det är lite hål liksom.
Nej, jag har, det var det enda jag hade tyvärr. Okej. De kollar ju efter krönet nu. Som vi inte har någonting. Nu är det bara alla tre. Ska vi synka det här nu? Ska vi göra någonting? Har du vetat vart de är? De är precis framför oss. Okej. Vänta till röken går borta. Så... Nej men, spela inte för passivt nu eller? Nej, jag vet. Vi har 24 att... sekunder. De är vid ringen liksom. Jag går med dig. Mm. Om vi gör det här alla tre samtidigt så kanske vi hinner. Jag ser dem inte, ja. De är vid något av de träden här. Jag vet inte precis vart, men de är precis framför, för de har ju skjutit hitåt. Jag är ju inne nu. Ja. Ja, jag är också inne. De är inte inne vid träden där. Bakom honom! Yes! Yes! Fan vad snyggt spelar killar. Alltså, shit! Fyra! Ja, men, alltså fan, vad shit vad bra spelet! Jag åkte ner tyvärr, men fan. Nice! Det var nog den bästa sinnes matchen vi har kört. Ja, det där var riktigt bra. Att vi kunde ha lite is i magen i slutet också. Snyggt spel. Ni räddade ju mig så här, 4 gånger i början. Jag såg inte dem, ni var pang! Ja. Ja, det gick ju skitbra. Kalle plockade på höger, jag plockade vänster. Och bara ja, vad vackert. Vi fick alltså, hur många fick vi? 13 fick 4. 5 fick jag. Ja, 4. 13.